Så i Stockholm är allting väldigt smidigt. Allting väldigt snabbt. Det var egentligen för att vi skulle kunna ge våra barn lite mer frihet. Hela vårt liv har egentligen blivit förändrat. Alltså våra sommarminnen kommer att vara härifrån och det känns så himla fint. Jag heter Alexandra Bring. Här bor jag med min man och våra 3 barn och vår hund. Vi bor i en lägenhet i Stockholm och vi har faktiskt letat efter landställe i jättemånga år innan vi hittade det här förra året. Vi öppnar dörren, låter barnen springa fritt. De har superkul här. Vi är mycket i naturen, vi går ut mycket i skogen. Dagarna försvinner väldigt fort här faktiskt. Vi bestämde oss för att renovera för att det var vissa saker som inte kändes helt enhetliga med resten av huset. Så allt är väldigt gammalt, men sen har vi också lagt till lite bekvämligheter för att det ska vara smidigt att vara här hela tiden. Det blev superbra, vi är supernöjda med allt. Alla fönster och dörrar funkar hur bra som helst och jättesmidigt. Jag lägger ju oftast vår lilla bebis i vagnen och då finns det alltid andra dörrar som barnen kan gå ut genom så att de inte väcker henne. Allt var väldigt enkelt att se och det är en sån hemsida där man går in kan man bara fylla i allting och så kommer det upp supertydligt så det tyckte jag var toppen.